Men tjena allihopa och välkommen till ny Mount Guide. Och jag befinner mig nu i Northrend, som i Dragonblight vid det här stora tornet. Man ska åka här. På en av sidorna, den här sidan, ja, finns det en stor ravin. Åker ner den, går dit. Jag tänker visa om jag har tagit två mount. Jag kan visa instansen. Jag kommer alltså dismounta där uppe för mig. Nej. Och jag kan börja leta upp. Här är en av dem. Ganska fräsig. Och vart kan... Den här är jättelätt av på. Den gör jag en annan mount guide på. Och Twilight Drake. Ja. Twilight Drake är på 25-manna Heroic. Eller nej, 25-manna är för mig. Det var 25-manna och det här är på 10-manna. Så döda alla mobs innan. Eller ska vi göra en YOLO-style och bara springa in? Eller jag menar Leo-Yankin-style. Det gör vi. Oj. Jag hade den, jag skulle försöka få tag i en grej tidigare då. Här har vi räknat shot. Kolla här. Hur sjukt många det är på mig. Ja, men då den här bossen. Jag som är hanter. Och där var det. Jag lyckades. Egentligen ska man döda alla mobs. Ja, nu kommer jag på att jag har på mig lite mobs. Ah, spring ut instansen. Off-pulla. Ja då. Ja, det är ungefär hela mountguiden. Jag gjorde det kortare än vad jag trodde. Och som sagt, är de på mig? Alltså nice, de är inte pullar mig. Men det är så... Ja men nu, jag för mig måste vara mer än en. Ja, där, raid difficulty, så ändrar du där. Så går man fram och mountar. Lutar men inte mountar. Går man fram och lutar. Bam, Black Drake. Men det vill jag ha. Vad är det här? Vad skit. Lost Protector. Jag tror inte jag behöver det här faktiskt. Luta Black Drake bara för skogskill. Ja. Det var inte mycket mer. Det här hoppas han inte är soulbound. Det andra. Jag har han. Typiskt. Jag kan inte lära honom om jag har honom redan. Så ska vi kolla vad det fanns i vägen. Ja, guld. Tackar, tackar. Som ni såg, jag kunde bara gå in och bara köra på. Jag har ju ett pet som har shield. Min fina skalman jag levlar med. Men det var allt för den här videon. Så tack för att ni har kollat. Och hoppas att ni får mountet. Ett tips, döda alla mobsen. Döda inte drakerna som är här. Här och här. Undvik dem, döda dem. Så har ni inte 100%. Annars är det 100%. Men det var allt för den här Mount Guide-videon. Eller videon. Så vi hörs i nästa video. Tack för att ni kollat och hejdå!